61,54 om en bil håller hastighet x kilometer i timmen kan stoppsträckan i meter vid ett visst väglag beräknas med funktionen som ni ser där. 0,3x. Och därmed 0,00625. X. Om man har bara x upphöjt till 2 så kan man trycka den här upphöjt till 2 så får man där. Okej, rita grafen till funktionen. När du väljer funktion ska du tänka på vilka värden x respektive y kan anta. Okej, ska vi titta. X. Draw. Jag ser ingenting där. Så jag skulle ta zoom. Auto. Fn. Så kommer den. Om jag vill att det ska vara lite mindre så jag skulle göra så här. Zoom igen. Och sen jag ska göra till. Zoom in va? F3. Exakt. Nej, det var tyvärr då. Jag har problem med det. Zoom out F4. Exakt. Ser vi tillbaka. Zoom. F4 igen. Så, ungefär. Ser ut så. Den andra gradsfunktion. Det ser ut som ja, glad smileys i alla fall. Okej. Okay. Ja, jag skulle kunna se också. Out igen. F4. Exakt. Så. Ser ni den? Att den kommer därifrån. Där. Egentligen ser det så. Men inte den som vi är intresserade. Vi är intresserade bara på positiv värdena. Så. Okej, vad är frågan? Avläs ur grafen stoppsträckan när hastigheten är 50 km i timmen. Libris. Vad heter den? X är ju hastigheten. Så det måste vara X. Så vi måste räkna Y. Så Fm. G-sol. Vi måste räkna Y. När det är 50. Så ser du att när du åker 50 km i timmen. Så stoppsträckan är 30,625 meter. Det är ganska långt. B, IC, avläs ur grafen hastigheten som ger stoppsträckan 60. Så stoppsträckan, och det är I, så G-sol. Det är I som vi räknar nu. Nej, vi har I menar jag, vi har 60. Och vi räknar X. Nej, det går inte. Så det betyder att vi har inte exit. Draw. Vi har inte den här då värde på Y som är 60. Så vi kan göra zoom out ännu mer. Exakt. Så vi får hoppas att den kommer snart. Så har vi nu då G-sol. Hoppas jag att det får vi nu. X-kall F2 60. Där you go. Du ser inte blinkande, men du ser värde här. När 60 meter är stoppsträckan, då åker man ungefär 77. Eller 80. 77 kilometer i timmen.